berätta lite grann. Nu är det ju, nu är det väldigt nära säsongsstart. Ja. Hur känns det nu? Nu är några träningsmatcher kvar här, men hur känns det? Ja, det är bara den här på lördag nu mot Enköping som är genrep. Men det märks, det har gått fort på slutet. Men det är spännande. Det känns kul. Har det gått fort på ett bra sätt eller dåligt sätt? Ja, det beror på hur man ser det. Men det är alltid kul när det är på gång. Jag måste filma pannan. Under armar. Vad är det med pannan? Det är snyggt. Kolla här. Vi lägger oss ner, kör bak. Spegeln lite mot. Tur att trippa inte här. Jag hade fått. Är du piggare idag, Alve? Va? Är du piggare idag, Alve? Jag var alltid pigg. Men du var ju inte så pigg sist. Det var jag, det var bara att jag såg det. Det var Jacke som är på att rymda. Det är så. Just nu kör jag baksida locket. Orkar inte. Det känns skitbra, jag känner mycket stöd från lagkamrater och ledare. Och det har gått bra i matcherna. Det känns att vi har hittat rätt här faktiskt. Har kommit in snabbt i klubben också, i laget tycker jag också. Ja, det är jätteschyssta grabbar. Det är många i min ålder också, så det är lätt att hitta gemensamma saker. Liksom. Så det känns jättebra. Har du något eget mål för i år, eller? Mål för i år? Det är bara att spela så mycket som möjligt. Gör det så bra jag kan, liksom. Och sen får vi se vart det leder. Är du av med hjärnskapningen nu från barnen? Ja, nu kör jag utan pannan. Ja. Det finns inget mer att tappa. Nej. Du är inte rädd längre. Nej, jag var ju där runt, de hittade ingenting. Nej, det var helt tomt. Det var helt tomt. Det var ju en hjärnhalva kvar. Ja, det var ju glad. Det var ju en hjärna. Men jävlar vad den hjärnhalvan reagerar. Helvete, han är på hugget. Alla känslor sitter i den. Alla känslor. Rödmjukan som satt i vandringen. Ja, exakt. Jag kan inte blocka mig utan hoppen. Alltså deras höga försvarspoäng, vi får ju dem att se magiska ut stunder. För att vi blir låsta på en sida, ni flyttar inte som ni ska, ni passar inte bollen, ni ska inte besegra era tankar. Varje gång bollen hamnar ute på Vappe eller hos Riga, framförallt i Vappe, vi måste en länk, alltså centrala distanser, där är det tillbaka. Eller sen bollen tillbaka, ni ser liksom, ordentligt. Du måste klara av att vända i med bollen och spela mot Alex, för ibland vi slår de här raka bollarna som är lättlästa, som kommer därifrån, så liksom älgen blir chanslös på dem för att det är så tydligt som ska komma. För vi vinner med 3 bollar mot det här motståndet om vi spelar, alltså som vi brukar och som vi ska göra. Nyklippt då, Dan, är det ju också. Vad sa du? Du är ju nyklippt. Ja, man måste vara vacker för flickorna, för det är ju snart tv-sändning. Ja,
Så att, det här är ett gäng nu som har utvecklats enormt på ett antal träningar. Ja. Tempot går bättre och passningarna sitter där då. Så att, det här ser lovande ut. Snyggt! Två par, var det godkänt? Med paus? Ja, tyvärr. Du är nöjd med hur de har utvecklats, laget? Ja, laget har utvecklats otroligt. Ja. Passningstempot är mycket bättre. Kom och berätta, kom här. Berätta. Jag har blivit tillfrågad om... Kom och lämna, ställ dig närmare. Ja, jag var en stjärnspelare i målvakt. Ja. Har du fått trans, är du på transfermarknaden? Ja, just det. Hela kroppen är till salu. Vi ska ju bli frimärket. Hela kroppen. Ja, just det, det stämmer. Jo, ska bli... Hela kroppen lite sa du. Ja. Men det är inte mycket med. Det är ju frimärkskön också i stan, så att du kan ju bli frimärket. Ja, jag ska bli det. Det har ju Zlatan blivit. Du siktar på staty, eller hur? Ja. Kommer bara fåglarna och skita på mig. Jag måste gå och dricka lite vatten. Prata med chefdomar här. Ja, jag hör några stycken som är... Fråga vad de tycker om när de vilar på bänken. Ja. Idel stjärnspelare, ja. Hur känns det? Det känns... Det är ett helvete. Det är under. Det är så. Ja, fasen. Den här. Det beror på domaren. Är det så? Alltså, ja, jag tycker han är mycket hemmadomare. Är så? Är hemmadomare? Enkla billiga frisparkar och sånt här, eller? Ja, jo, mycket sånt. Ja. Tänk att du kan få rött kort även nu som på bänken. Kolla Viktor Edvardsson bara. Ja. Det är därför jag är lite diplomatisk. Ja. Att det är lite hemmadomare bara. Jag tycker att domarna har det bra. Ja, tack. Här borta har vi Tunafors stjärnspelare. Oj, är det? Grunda United nästan, kan man säga. Nej, inte United, men Tunafors var ju där. Ja, Tunafors som håller reda på det. Ja, precis. Inte äpplen och päron här. Vi är ju Tunafors-spelare allihopa. Ja. Så ni har blivit värvade, kan man säga. Ja. Ni har varit på transfermarknaden ni också. Ja, vi har varit det. Ja, absolut. Ja, det är... Toppa lag, du håller på toppa lagen inför marknaden. Ja, de är startspelare i United snart. Ja. Ja, visst. Det är i århundradets vändning. Det får du inte lägga ut. Jo, ut med det bara. Absolut. Ja, jag tror också det är ungdomligt där. Jag tror de skulle behöva den rutinen. Då var det fullt på den. Ja, det. Berätta lite, hur känns det nu efter några månaders träning? Känner du laddad nu inför matchen? Ja, det här är belöningen. Är det så? Ja, och jag lyckades hålla målet nästan tätt. Ja, nästan. Ja, nästan, ja. Men jag fick hjälp av våra stjärnfotografer. Ja. Vi hörde ett nät rassel, men det var utifrån. Ja, ja. Nu ska vi vila upp oss en hel vecka och sen är vi tillbaka. Har värdet ökat på dig som spelare, tror du nu? Ja, jag har hört vissa signaler. Ja, att marknadsvärdet går upp. Ja. Förut var jag urusel. Nu är jag bara usel. Ja, jag stiger uppåt. Ja. Hur länge har du varit med och träna med laget nu då? Ja, sen starten. Du har varit med varenda gång sedan du började? Jajamän. Känner du någon skillnad från när du började nu? Nu har det gått några månader här. Ja, det är det. Nu har man lärt sig att gå. Ja. I början då vill man gärna springa. Ja, det är väl impulsen där, att alla vill springa efter en boll. Ja, det sitter i ryggraden. Ja. Är det svårt? I början är det svårt. Ja. Då var det jättesvårt. Men nu funkar det bättre. Men och ju äldre man blir, desto bättre fungerar det. Ja, sluta springa. Ja. Det är lättare ju äldre man blir. Ja. Men du har spelat med fotboll tidigare också? Ja, jag har spelat i IFK i många år. När la du av då? Det var nog i början på 80-talet kanske. Ja. Så du spelade med Liston då? Nej, det året Liston kom då slutade jag. Jaha, då höll du undan. Ja, för då var man ju tvungen att springa. Då fick man inte gå längre. Han gapar och skriker, han är nykomling här. Han kan dominera, det går ju inte. Nej. Då får han en varning i ett rött, ett blått kort. Ett blått kort. Eller en lavett kanske. Ja, det är precis. Nu är det bra spel, Annette. Det har utvecklats. Nu går det fort här.
Ja, de hinner inte med sig själva. Jag ser det här avslutet måste bli mycket bättre. Ja. Vi har ju flera stycken som har drar ut i hörna. Det går inte. Vi måste bli bättre på det. Ja, precis. Ja, mål! Det är 40 minuter någonstans. De måste utvecklas och känna att de kan... Ska vi köra 40 minuter nonstop nu? Ja. Vi orkar lägger de det? In. Ja, det här är lite listonträning. Ja. Vi måste liksom öka... om vi ska spela mot landslaget så måste vi toppa allting. Vi måste spela på yttersta vad innebär, vad innebär listonträning? Listonträning är att man ska ta ribba till ribba och springa där. Efter man har tränat så skulle man hålla på 30 minuter och springa fram och tillbaka. Ja. Tills man stupar. Sen fick man gå in. Du tränade med listan också då? Ja, det var ett tag sedan. Så att, det här är... han lever ju inte längre. Så att nu håller vi på att göra honom till en legend. Nu håller vi på att ta IFK upp till Allsvenskan. Lagkaptenerna. Ska hurra där och hurra här. Vem var lagkapten här? Jo. Vi tackar röda med ett hej! Hej! Vi har en hand med hej! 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 Hej!